Hej och hallå och välkommen till skogen. Nu har vi fått så mycket snö så vi kan inte hantera det med fyrhjulingen längre. Den orkar inte trycka upp snön över vallarna. Så nu har jag monterat på min skopa på traktorn, så nu tänkte jag ta den och skotta bort lite högar så vi kan fortsätta röja snö med fyrhjulingen. Vi är i slutet av januari nu och vi ska få lite mildare väder framöver, men förmodligen så är det inte slut på snörandet för den här säsongen. Så att vi behöver ha lite plats för att kunna trycka undan snön med fyrhjulingen. Så jag tänkte ta med på lite snöröjning med skopa. Jag har ingen riktig snöskopa till traktorn. Det saknar jag. Det skulle jag haft, för då har jag kunnat röjt mycket mer snö med traktorn än med fyrhjulingen. Men jag har den här hårda skopan. Det här är väl egentligen en sand- och jordskopa som är stenhård. Så den här bryter man inte av det första taget. Men den är lite för smal då, så att den duger ju inte att skotta snö med på det här viset. Men till att lyfta bort snöhögar funkar den bra till. Det här hör ju också till en vardag om man bor så här mitt ute i skogen som vi gör. Vi har ju ett ganska stort område att skotta på. Vi har 150 meter grusväg, vi har lite ytor här för brädupplag och vi har lite parkeringsplatser för bilarna och lite ytor runt om stugorna. Så att jag försöker ju röja snön då, så att allt av det mesta snön ska hamna ut i kanterna. Så att när snösmältningen kommer sen till våren så ska allting rinna ut i diken och i bäckar och försvinna ifrån vägen och sådär. Så det blir ganska mycket snöskottande faktiskt. Nu är det tur att jag har fyrhjulingen, för den är otroligt behjälplig när man skottar snö. Men som sagt, det finns begränsningar i den. Den orkar inte trycka upp när det blir för stora kanter och för stora vallar. Så jag tar väl och skotta lite med traktorn, så får ni hänga på om ni vill. Vi hoppar in i traktorn, så ska vi försöka lyfta bort lite snöhögar. Sådär, då är vi framme vid storstugan och den högen jag tänkte försöka ta bort nu då med hjälp av traktorn. Jag passar på att göra det nu medan det är hårt i backen, för att om några dagar så får vi mildare väder och då är risken att det bara blir slaskigt. Så att nu när det är hårt i backen tänkte jag då passar jag på. Risken är väl att det kan vara lite isigt under och jag har inga dubb till traktorn, så att, men jag ska få ta det försiktigt så jag inte glider ner någonting. Jag skottar ju hela det här området med hjälp av fyrhjulingen. Och så har vi då bäcken rinner här och vi har lite diken på baksidan. Så jag tar ju fyrhjulingen och försöker få så mycket snö som möjligt i ytterkanterna. Så när våren kommer och snösmältningen är här så ska allting rinna åt rätt håll. Men som sagt, jag vet inte om ni ser det, om kontrasterna kanske är lite för dåliga, men vi har ju en damm som går här. Och nedanför den så ligger ju bäcken då. Men den här högen nu, jag orkar inte trycka något mer nu med fyrhjulingen. Så då tänkte jag, då tar jag traktorn och försöker knuffa den här högen ner mot dammen helt enkelt. Ni får hänga på helt enkelt, så gör vi ett försök och försöker få bort den här snöhögen. Jag ska försöka trycka den hit, få se hur hård den är helt enkelt.
Sådär, det där gick ju bra. Nu har jag ju kört bort en massa snö med traktorn ut mot dammen där. Så nu kan jag fortsätta och röja snö med fyrhjulingen utan problem. Men jag har några höga längre bak som jag också tänkte ta, så ni får väl hänga på om ni vill. Sådär, nu får jag vara nöjd. Det där blev bra. Nu har jag knuffat bort den här högen också med traktorn ner mot bäcken här som rinner. Så nu har jag lite mer plats med fyrhjulingen. Kunna trycka undan lite mer snö med den. Men jag blev lite osäker på hur det gick med åtelkameran. Jag har en åtelkamera sitter här. Men den klarar sig. Jag var ganska nära den ett tag med skopan. Ungefär för en månad sedan så hade vi ett lodjur som den hoppade över bäcken. Precis där, vid den stora granen. Hoppade över bäcken här och fortsatte upp då på vårt område. Och sen så gick den förbi stugan här. Sen fick jag den faktiskt på film där borta i skogsbrynet. Han låg och tittade på oss där ett tag. Det var kvällar och jag hade pannlampa på och ögonen bara gick som blixtra på han. Men han låg där faktiskt och tittade på oss ett tag. Men sen så pös han iväg. Så att jag har satt upp den här återkameran nu, för han kanske kommer tillbaka, tänkte jag, på samma ställe. Men än så länge har vi inte fått något på film eller kort. Men jag hoppas ju på tur. Jag är lite intresserad av, jag håller på att ta jakt, jag håller på att ta jägarexamen, så just nu är det teori och jag håller på att läsa teori och gör teoriproverna på online för fullt här, så att jag inte ska kugga mig på teoriproverna. Att det är lite intressant med djur. Vi har ju bara skog runt om oss. Och vi har ju dagligen så är det ju rådjur som är inne på området här. Förra våren, ungefär i den här tiden, i början av februari, då såg jag en varg. Då stod jag 20 meter från en varg. Öga mot öga. Så att visst, vi har ju djur. Och lodjur har vi sett, vargspår har vi. Så att det är lite intressant att ha en åtelkamera för att se vad man kan få för något. Än så länge så har vi bara fått rådjur och skäggiga gubbar på åtelkameran. Men vi hoppas på tur. Men det var roligt att ni ville hänga med på lite snöskottning med traktorn. Tills vi ses nästa gång så har det så gött. Tack och hej!